tjejer, jag har något jag inte vet om jag ska berätta för er eller inte. Berätta. Okej, så jag var på en dejtingapp igår och träffade en blond kille. Tjena, någon som smile? Nej, inte som smile. Han är blåögd, han är längre, mer vältränad. Kortfattat, han är riktigt kap. Oj, jag hörde precis Diana säga mitt namn. De är nog fortfarande kära i oss. Oh my god, tjejer. Basketballspelarna står redan och vinkar på oss. Nasta, låt dem vinka. Basketballspelarna vet bara inte än. De är inte i vår typ längre och inte varit på länge. Diana, vi kommer över idag till dig. Varför då? Ja, vi vill också träffa nya killar alltså. Ja, okej, tjejer. Så Diana, om du har en blond kille, så kommer jag ha en brunett. Varför jag då? Ja, för dig knåpa rödhårig med fräknar. Tack min vän, väldigt roligt. Ew, bunnies. Okej, tjejer, gå ni. Sen kommer jag ikapp er. Blondie! Ja men tjej, jag kan inte prata med dem. Så kom med nu, kom igen. Tjejer, hej tjejer. Hej Blondie. Som ni kan se så går jag redan runt med en present. Den här väskan är så cool. Och allting på plats i den, det är fantastiskt. Cool Blondie, jag är så glad att du tyckte om vår present. Lyssna tjejer, jag tänkte kanske vi kan gå en promenad någonstans. Vi är vänner nu, vi kan gå och prata. Blondie, försök hålla sig till de här bunnysarna. Hon vill gå med i deras grupp, hon är så fånig, så fejk. På tystan gör när Blondie mig förbannad. Blondie, vill du att ditt lag ska hoppa på oss eller? Bara titta hur de ser ut. Varför är ni fortfarande här? Jag sa ju till er, gå, jag kommer ikapp er. Nu går vi. Så har allihopa gått. De är så avundsjuka. Man kan fortfarande acceptera att ni går med en väska som kostar 700 kronor. Ja, avundsjuka är en dålig grej. Lyssna Blondie, varför säger du till alla om presenten som du fick av oss? Speciellt hur mycket den kostade. Du vet, om du skryter mindre så kommer folk vara mindre avundsjuka. Okej tjejer, ska vi kanske gå till skolan nu? Vi kan gå lite ihop. Ja, vi går. Hej tjejer! Vad ska ni göra ikväll? Tjejerna är upptagna ikväll. Stopp! Blondie, du har ingenting att göra med basketspelarna. Eller med oss heller. Blondie, finns ingen anledning att hålla dig med oss. Du har ditt eget lag. Kolla, tjejerna avvisade oss igen. Ja, de är så oförskämda mot oss. Hon kanske har andra pojkvänner. Maskott, vet du om tjejerna har andra pojkvänner eller? Hur ska jag kunna veta det? Bunnies har inte berättat sina hemligheter för mig på senaste. Okej, vi får ta reda på det själva. Om min baby har en pojkvän, då kommer han få med mig att göra. Färskling, jag är trött på dig. Jag ska ta tur med Knopas pojkvän. Jag är chockad. Tjejerna gick förbi och de märkte inte ens att jag satt och väntade på dem. Och de gick med Blondie också. Diana, mascara och läppstift. Här har du Laila. Och concealer. Så, Laila, förlåt för den raka frågan, men har du bestämt dig för att ändra dig från nörd till skönhet? Nej, men en nörd? Skulle jag vara en nörd? Jag är bara en väldigt smart tjej. Och jag är vacker. Förstår du vad den här kombinationen är? Intelligens och skönhet. Nej, Laila, nu förstår jag inte. Har du en pojkvän kanske? Nå, gärna. Även om du är min bästa vän, så är jag inte redo att berätta allting för dig. Vad menar du? Laila, du säger att du är min bästa vän och så berättar du inte för mig om du har en pojkvän. Jana, inte bara kommer jag inte berätta för dig. Jag kommer inte visa honom för dig heller. För om du får syn på honom, han är för snygg alltså. Man vet aldrig, du kanske också blir kär i honom. Så, det är så här det kommer vara Laila alltså. Min mormor berättade sanningen för mig. Att om en vän har en pojkvän så är vänskapen över. Behåll din makeupväska för dig själv. Din egen foundation. Och ta din egen mascara här ur. Jag pratar inte med dig längre. Ja, vad avundsjuka jag med vänner. Tjejer, alltså någon lugnar ner mig. Du behöver inte stressa upp dig så över den här Blondie. Kanske blir jag kapten istället, så kan vi kasta ut henne. Inte en chans, du kommer aldrig bli kaptenen. Om hysteriska tjejerna här igen. Ja, grodorna är de galnaste i skolan. Grodor, varför säger ni inte hej till fotbollstjejerna längre? Tjejer, jag hoppas att ni förstår att ni håller på att störa er med tjejer som redan är på dåligt humör. Nej, nu under vår dåliga sida. Om någon hamnar på grodornas dåliga sida så... Så vadå? Blondie med bunnysarna. Nu är det uppenbar varför grodorna är på så dåligt humör alltså. Grodor, varför står ni alla här lutade mot väggen? Flytta ifrån skåpen nu. Okej, låt sätta prickar med mig igen nu alltså. Blondie, du måste välja. Antingen är det med bunnys eller så är det med grodor. Blondie, varför springer du fram och tillbaka? För en väska så är du redo för råda ditt lag. Grodor, alla frågor till Blondie. Blondie, handskas med ditt lag. Flytta på er nu. Jag är så trött på de här grodorna. Vad är problemet tjejer? Lyssna Blondie, kanske det är dags för oss att byta lagkapten. Du springer från oss till bunnysarna. Det ser inte så bra ut. Har du glömt? De är våra konkurrenter. Vad håller du på med? Tjej, jag vet att jag gör det fel. Jag är en groda, men jag känner mig som en bunny.
Jag vet inte vad som händer med mig. Vad pratar du om? Hon känner som en bunny. Det verkar som vi måste ha ett seriöst prat med vår lagkapten. Nu går vi och tränar. Oh my god, såg ni det där? Det är himla synd att jag inte filmade det. Grodorna släpade ut sin lagkapten. Deras kapten är en förrädare. Ja, äntligen. Nu är det så mycket lättare att andas. Jag undrar varför Blondie och Fessy sov i oss nu. Ja, men det är så konstigt. Alltså, vi gjorde en överraskning på hennes födelsedag. Det var allt. Vi kan hälsa på henne, prata, men inte mer än så. Tjejer, tror du att den här Blondie vill gå med i vårt lag? Nej, Nastia, tänk inte en sådana tankar. En cheerleader groda kan inte bli en cheerleader bunny. Hej, Diana! Vad? Vad handlar det där om? Jag säger bara hej till lagkaptenen i bunnies. Ja, Diana, ditt ex lade märke till dig. Ja, knoppa, jag hörde det. Tjejer, låt oss komma bort härifrån. Vänta, Nastia. Jag har en känsla av att Lauren vill säga någonting till mig. Det syns väldigt tydligt. Lyssna, Diana. Du vill inte klippa ditt hår lite grann. Annars är jag rädd att vara i samma rum som dig. Plötsligt är det något som händer med den. Du går in och så sopar du golvet med det. Nå, Lauren, lyssna. Du måste inte så öppet visa avundsjuka för mitt vackra hår på det där sättet. Jag vet att det ser bra ut. Och förresten, Dima, du ser toppen ut idag. Tack så mycket, Diana. Mån, hon driver med dig. Du korkad, Dima. Lauren, försök inte prata med henne längre. Hon kom åt dig där alltså. Jag är medveten om det. Hallå, kolla, den här gympasalen är för alla, inte bara för tonåringarna. Nej, alltså vi kan inte vara här. Gympasalen är på bottenvåningen och det är där vi pluggar, så den är bara vår faktiskt. Om basketspelarna kommer hit och säger att vi ska dra, då säger vi gå själva, hörni. Ja, den här golvet och den här basketkorgen, jag känner mig som en riktig basketspelare. Fille, jag hoppas att Diana inte har någonting emot att jag tog hennes pompom. Jag kommer vara i cheerleader idag. Okej, grabbar, nu spelar vi Super Zombies. Vi är bättre än alla. Kommer zombies lyckas? Vi är de bästa. Se om ni är super, se om ni är de starkaste. Se om ni är obevinnliga. Se om ni är super, se om ni är de starkaste. Se om ni är obevinnliga. Hallå, zombies. Men, var är de någonstans? De kanske har lektion. Ska vi kolla vad de här clownerna har i sina skåp? Oh, det luktar illa. Maskot. Killar, ni vet att det inte är schysst att öppna andra skåp. Maskot, du säger ingenting till zombies om att vi har öppnat deras skåp, va? Nej, jag är verkligen ingen golare. Grabbar, hörde ni? Maskot är ingen golare. Bra gjort, Fluffis. Nu går vi till träningen. Se om ni är super. Se om ni är de starkaste. Se om ni är obevinnliga. Se om ni är super. Se om ni är de starkaste. Se om ni är obevinnliga. Se om ni är super. Se om ni är de starkaste. Se om ni är obevinnliga. Ah, hej basketspelare. Nu kör vi, 3 mot 3. Lyssna nu era clowner, ni måste ha fått något om bakfoten. Det här är vår gympasal och vad skulle ni vara? Vid era skåp? Gå ut nu hörni, eller ska jag lyfta ut er en och en? Vad säger du om det där? Vad var det du skulle göra? Nu kör jag. Det här är faktiskt en gympasal och den är till för alla. Oop, gör det inte. Oroa dig inte syster, allt kommer bli bra. Stick härifrån, fattar ni? Wow, de här zombiesarna har verkligen tagit över gympasalen. Lyssna här, lillen. Borstar du ens tänderna? Din andedräkt är förkastlig. Prata inte med mig. Sop, det är du som inte ska prata med oss. Vet du vad utgången är, eller? Eller ska jag visa dig? Och resten av er, stick härifrån. Och du med grönt hår och pompoms, de är inte dina. De tillhör min baby. Och du får inte låna. Ja, varför måste ni vara så elaka? Vad är det som är fel med er? De här små gubbarna är riktiga fobiker. Det är alltid massa problem med er. Ja, det är det. Men du är en vit och fluffig zombie. Stick härifrån. Ge oss bollen och dra. Ni kommer gå. Men det ni gjort där idag kommer leva kvar i vårt minne. De är för bekväma här. Det är för att bunnies brukade dejta dem så de har blivit kaxiga. Det här är inte en plats för zombies. Jag tycker att ni var för hårda mot dem faktiskt. Gå och häng med dem då om du tycker så synd om dem. Ja, gå och trösta dem. Ja, de gjorde faktiskt inget fel. De ville bara vara i gympasalen och spela basket faktiskt. Vet du vad tjejer? Den här blondinen Lauren, hon gör mig så förbannad. Jag ville verkligen gå upp till henne och säga. Du kommer få se på det här. Mm, jag med. Tjejer, den blonda killen från dejtingappen. Det är precis till mig. Han har visat en bild. Knoppa, bara lova att du kommer säga att han liknar någon annan här. Jag lovar. Okej, titta här nu då. Diana, han är en klon av Smile. Nej. Visa mig, Diana. Precis som Smile. Nej, Knoppa. Här är vi 2-1. Nu är det Smile. Nej, jag vet inte. För min är så här mer som Timur. Den här är annorlunda med honom. Okej, tjej, kommer vi äta någonting idag eller? Ska vi bara gå runt hungriga? Tjej, såklart kommer vi äta. Låt oss ha 3 sallader med ost. Nice, här har vi beställningarna från alla borden. Pizza på senast har det verkat som att du inte vill ha någon lön. Vad? Nej. Vad är det här? Det är varm choklad.
Varför har du inte städat upp det då? Ice, no, jag har inte tid att ta beställningarna och städa upp efter alla. Alltså jag har verkligen inte tiden. Pizza, du jobbar inte på bra. Du vet att det måste vara perfekt rent. Jag kommer behöva ta in en till person alltså. Nej, Ice. Om du tar en andra assistent, då kommer jag lämna det. För alltid. Ryan, förklara för mig. Är det här normalt? Hon var min bästa vän. Och hon gömde att hon har en pojkvän för mig. Vet du varför? Hon var rädd att jag skulle ta honom ifrån henne. Jana, så gör inte en riktig vän. Du kan gråta ut på min axel. Ryan, vad är det som händer? Ryan! Jag kan bli din vän. Ryan, du kan vara min bästa vän. Det är en cool idé. Du kommer inte oroa dig för att jag ska ta din pojkvän ifrån dig. Jana, självklart. Och jag kan dessutom lära dig flera stylish grejer. Kommer du ihåg att jag är... glamorös kille! Råttan har fått en ny vän. Ja, Jana och Lealja är inte vänner längre. Ja, det är ännu bättre. När de är tillsammans är de riktiga ormar alltså. Vad sa du precis? Nu kommer min vän att ställa till det för dig. Jana, jag är faktiskt en kille med hyfs, så jag håller inte på med slagsmål och bråk. Killar, om Julie inte är här då... ingen fest. Nej, Brows. Festen kommer bara vara hemma hos mig istället, inte hos Julie. Brows, lita på mig. Gigi's fester är asgrymma. Patrik, vad pratar du om? Jag har varit på Gigi's fest och badskum och ankor imponerar faktiskt inte på mig. Tycker du är för stor nu, eller? Va? Gigi, det är bättre att jag stannar hemma och kollar på skräckfilmer och äter popcorn. Brows, vi är inte vänner längre. Brows. Du kommer kolla på våra videor från festen och bara dregla. För att festen kommer vara så cool. Vill du beställa någonting? Pizza? Vad är det med ditt humör egentligen? Ice säger igen att han ska anställa en andra assistent. Vad? Nej men alltså, där kommer inte vara någon andra assistent. Vi älskar när det är bara en som serverar oss. Pizza. Säg det till honom. Och också, om han anställer en andra assistent här, då kommer inte vi lämna någon dricks längre. Pizza, vi är vana vid dig. Vi älskar dig väldigt mycket. Tack chef för ett stöd. Men ni känner Ice, ni vet hur strikt han är. Jag hade inte tid att torka bort den varma chokladen från bordet. Och då började han direkt att skrika på mig. Ice älskar vara verkligen sitt jobb. Det är uppenbart. Men pizza var inte ledsen. Om någonting händer så bara kom till oss. Du kan bli den fjärde cheerleaden bunny. Jaha, men Ice kommer aldrig gå med på det. När du blir en bunny cheerleader, då kommer du inte att bry dig. Tack bunnies, ni muntrar dig verkligen upp mig. Så vad vill ni beställa för någonting? Tre salladmos! Okej, löser det. Tjena Abby, kan du göra en sån vegetarisk tomatpizza till middag ikväll som jag gillar det? Vad jag gör? Jag håller på och kollar och tar rätta prov och sånt. Hej lärare Mike, behöver hon hjälp med någonting? Vänta lite Abby. Ja, tomatpizza, precis. Precis. Lalla, varför håller du på och springer in här? Eller inte springer men håller på och liksom fladdrar. Varför är du på så bra humör? Åh lärare Mike, vad tror du egentligen? Varför kan en tjej vara på så bra humör? Lalla, har du en pojkvän? Ja, lärare Mike. Äntligen. Ulialja, jag är jätteglad för din skull. Men tänk om detta går ut över hur du presterar i skolan och dina betyg. Lärare Mike, jag har haft en pojkvän i 2 veckor. Som du kan se så har han inte påverkat någonting. Eller nej, han påverkar min vänskap med Jana. Vi är inte längre bästa kompisar. Ulialja, vad pratar du om? Ni var ju så bra vänner. Riktiga rattor med stor kraft. Okej, lärare Mike. Men nu är vi inte vänner. Nu finns det bara mig och min pojkvän. Och vi är ett par. Och Jana passar inte in i det. Lalla, en kille är en kille, men en vänskap, det kan hålla för evigt. Tänk om han lämnar dig imorgon? Lärare Mike, min pojkvän kommer inte att lämna mig. Ja, förresten, vi kommer att ha ett bröllop nu under sommaren. Okej, Lalla, jag fattar. Det är lönlöst att försöka övertala dig. Här är Braus anteckningsbok. Fråga vad det var han försökte rita här. Okej, lärare Mike. Jag ska prata med Brown. Okej, grabbar. Nu går vi till omklädningsrummet och frågar cheerleaders frågan rätt ut. Tjejer, har ni nya killar? Tänk om de inte svarar. Om de inte svarar, då kan vi se det i deras ögon. De kan inte ljuga. Ni ska veta att jag fattar att vi är losers om vi inte har cheerleaders. Jag har sagt länge att vi är som losers. Basketspelare utan cheerleaders har inget lag. Ja, okej, grabbar, om våra tjejer har nya killar, då måste vi få de killarna att inte vilja vara med våra tjejer. Okej, killar, nu går vi till omklädningsrummet och pratar med tjejerna. För du får veta hela sanningen. Tjejer, alltså, jag är chockad. Den här snyggen från datingappen, han bara spammar mig med meddelanden. Så ring honom då, hur låter hans röst? Jag vet faktiskt inte, jag har aldrig pratat telefon med honom. Vi har bara smsat till varandra. Okej, jag ringer nu, ska sätta på högtalare. Ja, sätt på högtalare. Hallå? Tjena snygging, ska vi gå på dejt idag eller? Lyssna, Justin, så jag är redo att gå på en dejt med dig. Men... jag är inte ensam. Jag har 2 vänner och de är riktigt uttråkade. Har du 2 snygga kompisar kanske? Killar? Är dina vänner snygga eller? Ja! Väldigt snygga. Hej tjejer!
Kicka inte ut oss, vi måste bara ta reda på en sak. Diana, kolla mig i ögonen och säg sanningen. Har du en ny kille eller? Hallå, Diana, hallå. Hallå, ska vi gå på... Killar, hur känner ni till det? Hur vi visste, det var ganska uppenbart. Och nu hörde vi det, var det han eller? Hallå, hallå. Tjejer, vet ni inte att det inte är säkert att gå på dejt med en främling? Diana, säg till dem. De kommer sabba allting igen för oss. Lyssna, basketspelarna. Vi är inte fullkomligt korkade. Vi pratar bara med normala killar. Ja, vi lyckades ju dejta er och allting gick bra ändå. Så fort vi börjar dejta någon annan, det är som att ni har ett sjätte sinne. Vadå för dejt? Diana, hörde hans röst eller? Tjejer, ni ska inte gå på någon dejt. Vi kommer inte låta. Vi är oroliga för er. Ja, precis. Vi sa så, basketspelare. Nå, så nu har ni redan gjort mig förbannad. Det här är verkligen för mycket. Lyssna, ni är varken min mamma, min pappa, min bror eller min syster. Vi är bara på samma lag som er. Det är allt. Så försvinner vårt omklädningsrum nu. Och vi kommer gå på en dejt idag med andra killar. Ja, förresten. Våra nya killar är mycket coolare än er. Diana, jag har sett flera killar som verkade vara coolare än jag, men de var egentligen bara jätter. Hallå, Smile, vad pratar du om? Det är jag som är Dianas kille. Chilla, varken du eller jag är hennes kille. Alltså tjejer, om ni blir tillsammans med andra, då kommer ni inte få komma tillbaka till oss. Då vill vi inte dejta er längre. Diana, kommer vi ställa in vår dejt på grund av dem? Knoppa, såklart vi inte kommer ställa in den. Ingen kommer få ställa in våran dejt. Och förresten, om basketspelarna försöker visa upp sig på det här sättet, så kommer vi introducera våra nya pojkvänner för dem. Så att de kan se dem med egna ögon. Allihopa, tycker ni att tjejerna och jag borde börja nya förhållanden? Eller gå tillbaka till våra gamla? Skriv ner i kommentarerna vad ni tycker. Glöm inte att gilla videon, prenumerera på kanalen, klicka på den där klockan och vänta på ett nästa coola avsnitt. Så hej då allihopa! Hej då! Så tjejer, ni är för sig redo på den här dejten alltså. Är vi redo för det? Verkligen, är det dags nu?